att upp, upp och brrrr. Ja. Yes, det är det. Då säger vi good hello och välkomna till Filmsnack. Jag heter Kille. Jag heter Johan. Och jag heter Johan. I dagens avsnitt så kör vi vidare på den här Scaretober. Och i dagens avsnitt ska vi prata om filmen Poltergeist från 82. Riktig klassiker. Indeed. Innan vi börjar prata om Poltergeist också ska vi säga att det finns på YouTube. Där du kan gå in och prenumerera på vår kanal. Lyssna på våra klipp. Yes. Lämna en liten kommentar. Tumme upp. Hej. Oh. Tumme ner. Var med i vårt YouTube-community. It's a good time. Yes. Tack alla ni som lyssnar på oss varje vecka. Det är jättekul att se. Tack alla ni som skriver kommentarer, det är jätteroligt att läsa dem och så. Nu är vi inne i Scaretober som vi sa här, så skriv gärna vilka som är era favoritskräckfilmer och lite så. Det var kul att höra från er och så. Och är det första gången på kanalen så glöm inte att prenumerera på oss och trycka på like och så. För det gör att vi syns mer och hjälper oss på andra sätt. Så tack så mycket för er som gör det varje vecka. Och så. Det är väldigt uppskattat. Tack så mycket. Annars är vi på fejan. På TikTok. Yeah. Instagram, Spotify, iTunes, SoundCloud, jag känner att jag kommer glömma allt. Twitter! Vi är ju överallt, så bara take your pics, ladies and germs, och följ oss var ni vill. Nog om det, låt oss för guds skull börja prata om Poltergeist. Den mest fucked up barnvänliga filmen ever. Ja, typ. Det är ett crazy att det var tillåtet för barn på bio faktiskt. I USA i alla fall. Precis, han får en rating när den kom hit i alla fall liksom. Det borde ju ha. Jag gissar på att det inte var barn till det. Men det är ändå så här att man kan tänka sig att det var så här familjer som gick och såg den här och bara så här, "Oh, vad är det här?" Så bara, "Oh my god." Det finns en väldigt så här traumatiserad generation från 82 runt omkring den här filmen tror jag faktiskt. För jag kommer ändå ihåg att vi såg den här när vi var unga också, alltså på TV. Ja. Jag vet inte hur små, men det var i alla fall liksom innan tonårsåldern liksom. Detta tillhör den kategorin som jag har liksom, filmer som jag såg när jag var alldeles för liten och inte borde få se och var livrädd för i alla fall vissa scener i den här och så. Den är ju jäkligt effektiv fortfarande. Och det är en jäkla bra film, det måste jag säga. Alltså, Tom Hooper som regisserar här och så Steven Spielberg som producerar. Så det är en liten intressant kombo där och så. Tom Hooper som har gjort motorsågsbarsaker såklart och så. Han kommer från väldigt så här, väldigt dark and gritty skräckfilm Tom Hooper och sen Spielberg som är mer liksom familje Men det gör ju också att denna hamnar lite i kategorin mysig skräckfilm för mig, för det gör det ju alltså. Den är emotionell den skräckfilm, den har ett väldigt stort hjärta den här filmen och så. Familjen vi får följa här som börjar få de här hemsökningarna och så, alltså de känns verkligen som en livslevande människa och en riktig familj, alltså de är så pass bra skådisarna här och just manuset är så smart skrivet. Spielberg har ju också varit med i manuskrivandet här, alltså just hur de etablerar familjen tidigt i början, det är mycket humor, det är mycket vardagssituationer och så vi gillar dem väldigt snabbt liksom och så innan allt börjar baka loss sen när spökena kom. Precis. Tom Hooper som vi nämnde måste bara liksom så här feta lite av hans andra filmer fantastiskt också. Inte bara motsats på saken, men han har gjort alltså Life Force är ju ett mästerverk. verkligen. Vi har Eaten Alive, vi har The Mangler som vi kollar på fett mycket av ju som också var en film man inte skulle ha sett när man var liten, men den gick på Halloween varje så här, på TV. Sen kollade vi på när vi var små. Härom veckan såg jag den här Salem's Lot som man också har gjort, som är baserat på en Stephen King-roman och så. Den gick ju 79, så det var ju före denna. Det var två, alltså TV, det är som en TV-film, två avsnitt och så. Men den, framförallt vampyrerna i den, jag hoppar till kan jag säga när jag såg den härom veckan. Det är inte mycket jag reagerar på så när det kom till skräck egentligen. Men han är väldigt effektiv med skräckbitarna. Väldigt duktig också. Verkligen, så checka in mer av hans andra filmer också liksom. Även om Texas Chainsaw är ju ett mästerverk, men det är väl den han kommer att vara mest känd för på Men han har gjort mycket annat kul också. Ja.
Vi har ju en väldigt trevlig cast här, tycker jag. Bara för allt den här lilla flickan då, Heather O'Rourke, som spelade Caroline. Jag tycker hon är ju väldigt, väldigt adorable. Väldigt bra. Supertragiskt det som hände henne. Hon dog ju väldigt ung. Hon var typ 12. Ja, något sånt här. Hon fick väl någon, var det någon med magen och någon inflammation, och sen tror jag hjärtat stoppade. Det gick ju väldigt snabbt det där. Men det finns ju en lite sån filmcurse över den här. Det är ju många, och jag menar det är ju bara ren slump såklart, det är inte vidskeplig av mig, men liksom att det är många som har dött, alltså tragiskt, som har med i den här filmen och blivit mördad och hela köret. Så det är en speciell känsla till filmen på något sätt när man ser den. Ja, när hon som spelade den äldsta dottern blev ju mördad samma år som den här filmen kom ut. Ja, Dominic Dune. Precis. Precis, sen tror jag att det är members ur, alltså the crew, som också har liksom såhär råkat illa ut. Så detta är definitivt en film som har den här legenden om sig. Ja, precis. Att den blev cursed. Precis, precis. Ska vi snacka spoilers? Har folk sett den här, eller? Många har väl kanske, många men... Många har ju sett den, tror jag. Yngre publiken kan inte ha den. Nej, jag vet inte. Ska vi hålla det pyttelite? Vi håller lite spoilerfritt. Craig T. Nelson, Craig som T. Nelson. Pappan här i familjen. Jag älskar Craig T. Nelson. Jag tycker han är sjukt bra. Alltså. Han är fantastiskt bra i den här filmen. Verkligen som den här typiska pappan på något sätt. Ja, så här, liksom. Han har sina kompisar över på fotbollsmatcher och grejer och så här, och sen jag vet inte, han har sitt jobb och, alltså, och det här känns helt som en riktig familj på något sätt, alltså. Sen har vi Robert Williams som spelar mamman då, Diane i denna. Oh my god, hon vad bra hon är i denna filmen. MVP alltså. Ja, men verkligen. Hon, alltså just att förmedla allt här, de här spökena och grejer och så, som inte är ju riktiga, men alltså hon spelar det så jäkla bra och skiftar i scener väldigt snabbt mellan känslor och så här. Otroligt imponerande verkligen. Alltså. Ja, hon gör verkligen allt. Och det är ju, alltså kan man ju säga, överlag om man tänker skräckfilmer, så är ju detta en av de mest välspelade alltså skräckfilmer out there. För att, kvaliteten här är liksom lite award-worthy nästan, liksom, faktiskt. Från vissa. Så nu är det ju Tom Cruise som har gjort det, men jag vet, Spielberg var ju mycket on set också, för jag vet, han pausade ju lite då mellan, han gjorde E.T. och så samtidigt, men mycket av det känns Spielberg-regisserat, tycker jag också. Det är också en sån, alltså... Ja. Men en teori är ju att han har ju typ såhär shadow-regisserat denna filmen. Men det har ju faktiskt många av skådespelarna kommit ut och sagt att så var det inte. Utan såhär Tom Hooper var på sätt varje dag regisserad. Och liksom såhär, visst att Spielberg hade ju en hand i det, som han är producent och skriver och sånt. Men det är ju Tom Hooper som har regisserat. Ja, liksom. Ja, men det är nice. Därför det, vet ju, Spielberg har en förmåga att få ut skådespel ur skådespel som ingen annan. Liksom. Alltså, det sticker ut lite så, va? Men det är väldigt positivt samarbete mellan de två regissörerna. Han hade ju mycket, alltså, till exempel Jerry Goldsmith som har gjort musiken, till exempel. Musiken. Han säger ju att han enbart jobbade med Spielberg, till exempel. Så att det var ju, alltså så här, så han har ju nu haft mycket, alltså, fingrar i det här Spielberg, liksom. Men jag tycker inte man ska ta ifrån någonting, liksom. Absolut inte. Men Spielberg-stämpeln är Ja, det känner man, det känner man. Och det är också typiskt Spielberg att ha en familj som hamnar mitt i en extrem story, liksom. Att det vardags människor, vad man säger, som blir hjältarna, alltså på något sätt, och så, va? Det är inga superhjältar här på något sätt, utan det är vanliga människor. Jag gillar det gör det ju bara ännu starkare, liksom, vad som händer och så. Men sen som du säger, alltså musiken av Jerry Goldsmith, alltså, jag saknar honom. Alltså, han var så skicklig kompositör och så här, och skrev till bland annat Star Trek! Star Trek, yes! när man var så var Oscars nominerad 18 gånger eller någonting, men så fick han ju för The Omen, som var ett fantastiskt soundtrack. Det ligger på Spotify, gå in och lyssna på det. Det finns en A.V. Satani, något sånt här, Satan, och så här, första låten, helt fantastisk på skräcksoundtrack. Så gå in och lyssna på Jerry Goldsmith, det är en sån kompositör som är väldigt så här, värt att djupdyka allt han har gjort, alltså, fantastiskt duktig. Och inte namn man hör speciellt ofta när man pratar om kända. Nej, det är ofta John Williams och, lite så här, och Hans Zimmer. Hans Zimmer och Mericone, de som vi brukar snacka om. Men Goldsmith, han är För er då som absolut inte har någon aning om vad Poltergeist är för någonting, så kan vi bara säga att det handlar om den här familjen då.
Och saker börjar hända i tvn. Mm. Där bor människor i tvn. Yes. TV people, som man säger. Som då pratar med den här lilla flickan. Liksom. Mm. Mm. Och sen händer det saker och hon försvinner. Yes. Och sen ska de då försöka hitta henne. Liksom. Yes. She's alive in the house somewhere. Yeah. Good stuff. Mm. Good stuff. Good stuff. Nej, men jag tror detta var väl en av de första, för att familjen blev ju väldigt chockade i början att de märker ju väldigt små saker börjar hända liksom. Men sen kallar de in ett spökteam lite. Yeah. Det är inte Ghostbusters, men det är ju de här forskare och så. Va? Och jag tror detta måste ändå ha varit en av de tidigaste filmerna som kanske visar den delen av det, tänker jag. Just när hur man, de lyssnar efter ljud, ja, de precis. Filmar mycket, de försöker dokumentera de här forskarna, vad det kan vara för någonting, och de använder lite termer som används i den typen av forskning och så. Så det är coolt, jag gillar att man får se alla grejer liksom. Nej, men den här filmen har ju alltså mycket, den har mycket så här praktiska grejer och även väldigt så här specialeffekter. Nu såg vi ju denna i 4K. Fantastiskt 4K. Och det var amazing. Yeah. Jag vet, vi säger det här varje gång, men alltså gammal film, film på film, gör sig så jävla bra i 4K. Yes. Och detta är inget undantag. Nej. Och det du sa, Krilla, alla effekter ser bra ut fortfarande. Yeah. De ser ännu bättre ut i 4K, för du får rätt färger på det, och rätt svarta, så du ser inte de här, hur det är inklippt och så. Det bara ser bättre ut. Mm. Och det märks att han, Richard Edlund, som har gjort effekterna i det här. Han gjorde ju, sen startade han ett eget företag och gjorde ett Ghostbusters och så. Mm. Just ser man de här molnen och så här i filmer som kommer in som rök. Det är det oftast han i början på 80-talet, sen Richard Edlund som gjort det. Och, så här, och jag får återigen rekommendera en dokumentär som finns på Disney Plus som heter Light and Magic. Som är, det är 6 avsnitt, de är 1 timme långa, men det är just hur Industrial Light and Magic, det här effektsföretaget som heter Star Wars och denna och så vidare, hur de kom till, och de visar vissa av de här effekterna, hur de gjorde dem. Jag kan verkligen rekommendera att man går in och ser den på Disney Plus, en jättebra dokumentär. Och Richard Edlund sitter och blir intervjuad hela tiden. Nice. Så det är väldigt kul att lyssna på honom och så. Nice. Men det är smarta effekter också, det är liksom mycket ljus och mycket så här de leker med, och liksom puppets och liksom riktiga liksom så här slime och grejer och så. Ja, det, är liksom, det känns väldigt liksom äkta, även om det är såklart fantastiska grejer som och händer. Väldigt bra ljuddesign också, hur det låter allting och så här. Det är coolt hur det rör sig runt i högtalarna och så där. Det är coolt. Verkligen, alltså detta är en klassisk skräckfilm. Så kolla in den om ni inte har gjort Ja, absolut, topprekommendation att se den här filmen. Den, alltså för mig som sagt, det är en emotionell skräckfilm. Den är lite creepy och så. Det är liksom inte det läskigaste så, men den är så jäkla välgjord och välspelad. Den har verkligen ett stort hjärta, den här filmen. Det är verkligen inte många skräckfilmer som har det. Men den har mysfaktor. Ja, lite så. Alltså sån film man hade velat så här, wrap yourself up in a blanket, lite popcorn, och så tittar du på den. Kanske du blir lite rädd, kanske inte. But it's damn good time, alltså. Verkligen. Och så se till nu att titta på originalversionen, inte den sunkiga från 2015. Ja, precis. Har ni sett den, eller? Nej. Nej. Men jag alltså bara hört nothing but terrible things. Det ligger på 4,9 på IMDb. Nej, det ska vara originalet från 1982. Sen har de gjort 2 uppföljare. Jag har sett både 2 och 3. Jag vet 2 såg rätt mycket när jag var liten också, och jag har inte sett den sen dess. Men jag vet att jag gillar den, och det var ändå som en fortsättning med samma skådisar och så. Precis, för 2 är ju helt samma cast som 1. Liksom. Precis. Och sen 3 är nog den sämsta vad jag kan minnas. Den var rätt flummig också. Men 2 kan minnas ändå värd att checka in faktiskt också om man gillar 1. Det hade varit kul att se. Som sagt, jag har missat alla de här uppföljarna till klassiska filmer, typ som RoboCop och allt som har precis. Nej, men jag kommer ihåg 2 har minnesvärda scener också välgjorda så här praktiska grejer och effekter och sånt, så att, nej, check it out, absolut. Och pratar vi lite spoilers, tycker jag. Yes. Så är vi spoilers. Nej, men alltså när jag såg den, som sagt, det slog mig hur välgjord den är, hur välskriven den är, och jag tycker det är så coolt hur det trappas upp, det här skräcken med att möbler börjar flytta sig. Det är så häftigt när mamman är där i köket och stolarna sätts ut från bordet. Kids, vad håller ni på med? Barnen flyttar stolarna, och sen i samma shot så går hon och tar något ur köket, vänder sig om till den där bordstolarna, och då är stolarna så här liksom uppsatta på bordet och så här i samma tagning. Alltså det är så jäkla snyggt gjort, alltså det är
massa sådana roliga kameratekniker och så. Så jag tycker det är kul att de så här använder sina ungar för att experimentera på det här liksom fenomenet. Så bara sätta här och så bara åker hon across the floor och bara man kan man kritisera någonting, så kanske det är deras så här att de så här röker på liksom, typ så här. De är lite såhär hippie parents. Yes. Men jag gillar det. Det hade du aldrig gjort i morgon. Det hade aldrig visat hur två föräldrar som nog är rätt slut när dagen är över, liksom när tre kids har gått och lagt sig, att de sitter och röker på bara för att lugna nerverna lite grann. Alltså jag gillar det, för det gör det också att de känns mer mänskliga på något sätt. Och de är väldigt roliga när de är höga också. Alltså de köper verkligen att de är så. Jag kommer ihåg att den här filmen hjälpte till att skapa min clownfobi. Det var jag tror det är samma. Denna och It, alltså originalet då, var något av dem för som... Menar, varför har den lockat där? Grejen är att kidsen är ju rädda för den. Så varför är den där? Varför har inte den blivit nedpackad och bortstoppad för länge sedan? Jag vet inte, varför, till alla föräldrar där ute, varför köper ni typ clowngrejer till alla barn överhuvudtaget? Why man do it? Clowngrejerna bara. Makes no sense. Ja, men det kommer jag verkligen ihåg. Jag tyckte den var sjukt läskig när jag var liten. Och trädet tyckte jag också var läskigt. Särskilt sen när de äter upp Ja, men det är det gäller. Det går från, alltså upptrappning som sa, det går från de här stolarna på bordet till en stor jävla ent som försöker äta barn. Ungefär liksom så här, alltså det är väldigt stort hopp där. Men det är en chock när det här trädet kom in genom fönstret. Men jag tänkte faktiskt när jag såg det nu, eftersom jag såg Salems låt förra veckan, att det här just med fönstret och lite rökiga, väldigt typiskt Tom Hoopers alltså stil där han gör lite samma med vampyrerna i den serien och så. Men det är creepy, och jag vet Spielberg, det är några av hans fobier, både clowner och det här, alltså se ut genom fönster så på natten liksom, man ser massa grejer och så här va. Men det är effektivt, det är jäkligt effektivt. Terrifying scene, alltså verkligen, alltså trädet verkligen vill svälja det här barnet liksom, och de bara, nej. Och jag älskar hur det låter, det här mullriga så här. Ja, det är creepy, det är en creepy moment. Jag kommer också ihåg det att även så här grejer som är inte så läskiga nu, att jag kommer ihåg att jag tyckte det var läskigt som det här TV, alltså Myrornas krig som vi kallade det liksom. Alltid, alltså när jag var liten när det kom så bytte jag alltid kanal, för jag liksom tyckte inte om det på grund av den här filmen. Jag liksom bara no, let's change. Ja, men den använder ju det på ett snyggt sätt med TVn, alltså det är en stor del av allas vardag liksom, alla sitter och zappar och håller på och grannen som stör TV-serien. Så här, så det är lite humoristiskt, men att det ändå är fönstret in till den världen där, så att den plockar upp det här statiska, det är jäkligt snyggt alltså, det är jäkligt bra. Och det, alltså, en scen som jag var livrädd för, det är ju när en av de här forskarna, han med glasögon och lite lugg och så, och han ska äta, så han är lite hungrig och så går han och äter den och så tar fram köttbit, vem står och steker en hel del stek mitt i natten skulle jag vilja veta, och så tar han den här kycklingklubba i munnen, men så börjar den här steken röra sig på köksbänken och det börjar komma ur saker ur den och tappar kycklingklubba, det var så här larver och grejer. Och så går han in då i badrummet fram och illamående, och så börjar han få sår i ansiktet, och han börjar liksom slita av sig ansiktet till bara ett skelett med ögon. Alltså jag var ju ärrad för livet. Jag får fortfarande en creepy känsla när jag ser den. Så även idag, okej, det är en docka, du ser det lite wonky sådär. Och jag tror faktiskt det är Spielbergs händer som drar i ansiktet för mig, läste det. Så, men det är ändå, jag tycker det är creepy. Jag tycker det är jävligt creepy. Och det är bara en skrämseleffekt för han också. Han bara hoppar i till sig, så är han ju normal va. Men alltså jag glömmer aldrig det. Jag får fan creepy känslan han går ut där i köket. Ja, nu kommer det. Det är sjukt gruesome. Alltså det ser ju bara wonky ut precis i början. När man ser att det är en docka så. Men när den väl börjar liksom så här slita av köttet och blod och sånt, så är det ju fan sjukt gruesome. Jag försöker säga någonting där och skri. Alltså jag bara, det är så jävla creepy. Alltså barn så där på Det är ju lätt den mest extrema scenen i en PG-13. Eller PG. G-film. Det är typ som Demna och Jaws liksom, som är liksom Hur kunde de inte vara mer än bara PG liksom. Precis. Men du, den köttscenen, det är inte bara så här, vem steker kött i natten, men vem går i någon annans kyl och tar deras prime köttbit liksom. Det är ju en $20-25 steak där, liksom, som man bara, jag tar den och ska steka ut.
mage på honom. Ja, det är det som är den riktiga skräcken. Vi som kött älskar man. Tänk dagen efter alla barn, nu ska vi äta kött. Så är det borta liksom. Vad fan, har jag ätit något kött liksom? Nej, vilken tjumma. Nej, så det jag gillar också liksom så här, att man, och så händer liksom allt det här, och de kallar ju på hon lilla kan man inte säga dvärgtjejen, men den här korta tanten med den hela rösten som är synska. Precis, det är ju hon som verkligen har, alltså så här, stand out för mig, som man alltid har kommit ihåg. Ja, det var ju bara liksom så här, Zelda Rubinstein spelar Tankina här, ja. Jo, nej, hon är lysande. Ja, sjukt bra, lysande. Sjukt bra. Men det var liksom alltid bara, ja men Poltergeist, det är den med hon pipiad tanten liksom. När man var liten liksom. Det var alltid det som... Men det är så snyggt hur de introducerar henne. Hon går runt här i huset och är synsk och ska känna av grejer. Och så kommer hon in igenom en dörr då som är halvt öppen. Så står han Craig T. Nielsen som är den längsta någonsin bredvid. Som ser ännu kortare ut. Men det är så mycket så här visuellt berättande som är så smart i den. Jag ska försöka kommunicera med henne också bara genom att tänka. Ja, precis. Och så blir hon helt så här lack och så bara så här. Så hör hon ändå honom liksom så här. Det är roligt. Kul att de ändå får in lite så här humor genom filmen. Oh, ja. Även när de alltså blir väldigt allvarliga liksom så här, att de ändå har det här lite humoriskt. Och lite romans och lite allt möjligt. Jag gillar också, vi får det vetenskapliga, de här forskarna och så. Vi har en kvinna också här, Dr. Lesh spelar Beatrice Strait här. Ja. Som är med i början då, som leder forskarteamet liksom. Där finns en, och så känns det när hon sitter och pratar med mamman och sonen just om andevärlden och livet efter. Och just att de viskar, för folk försöker sova och så. Och det bara blir så speciellt just att de viskar i den scenen. Och så Goldsmiths musik i bakgrunden. Alltså det är så det är bra. Alltså man fångas ju av det. Alltså de presenterar varenda del av storyn på så jäkla bra sätt alltså. Jag gillar också att den går emot lite av alltså det som typiskt händer i såna här stories också, med att så här, folk först inte ska tro dem och liksom allt så här, utan jag gillar direkt bara så här, men här är någonting och det visar sig liksom. Så när de kommer dit och ska undersöka så är det ju liksom grejer som händer direkt. Yes. Och liksom de bara så här, wow, shit liksom. Öppna rummet med barnkammaren där och allt bara flyger runt och de har redan innan snackat han forskar. Oj, det var någonting som rörde sig över 7 timmar eller någonting sådär. Rörde sig lastbil i någon decimeter eller någonting. Och så flyger allt runt. Och det är så coola effekter i den. Och jag älskar ju hur vi har Stars-fans som är. Så har vi en TIE Fighter-leksak som flyger förbi. Och det gör samma ljud som TIE Fighter i Stars. Liksom. Så de har ju mycket roligt med det samtidigt. Och den här grammofonen spelar en LP-skiva. Alltså det är så jävla snur. För det tyckte jag innan kunde se lite konstigt ut. Men på 4K ser det jättebra ut. Alltså, så det är coolt. Du säger alla de här alltså, bluescreen-linjerna är borta från... Ja, du ser inte hur knappt det alltså. Så att det är väldigt, väldigt snyggt. Det är det, och det är det jag gillar. Det är det jag älskar med gamla filmer på 4K. Mm. För att de bara får det där seamless look nu liksom. Jag håller med dig. Det är riktigt nice. Ja, alla andra ser ju bra ut också när de alltså, kommer ner det här ljuset från trappan. Det är som en kvinna eller någonting. Och så här, först, vi får aldrig riktigt förklara vad det är för någonting. Det är väl kanske bara en av de människorna som är där inne liksom. Ja. Som är... liksom, som lyckades ta sig ut en sekund. Liksom. Ja, och vi får de här ljuseffekterna. Jag tänkte, nu kom ju Indiana Jones, tänker jag, på slutet där med arken. Där vet jag att de börjar ju testa lite av de här spökeffekterna. Och så får vi en fortsättning på ett sätt med den tekniken här. Ju. Alltså så som tar ju han vidare det sättet till Ghostbusters och så. Va? Men det ser jäkligt bra ut fortfarande. Ja. Alltså. Det funkar hur bra som helst. Ja. Mycket bättre än datanimerade spöken vi får idag i skräckfilmer. Ja, nej, men den vet du, jag blir det, den här skelettvålnaden i slutet där. Det är coolt. Ja. Det ser jävligt bra ut. Alltså. Kul design. Jag gillar det att vi får inte reda på vad det är för någonting. Vi vet att den är på andra sidan eller mitt emellan på något sätt. Med de här andan. Och så bara finns det en und så här närvaro. Ja. Men vi vet inte vad det är. Och gillar att vi inte får reda på det heller. Som du sa, de här skelettdesignen. Och så här, de gör rätt mycket roligt. Och den ser jättebra ut. Det var väl en docka, en puppet liksom, med så här effekter och det är faktiskt MGM-lejonets roar som är ljudeffekten till den. Det är roligt också. Nej, men vad jag gillar med det är att den har ju ett fake-slut. Att vi inte har fått tillbaka där igen. Så allt är löst. Och, ja,
blev fan emotional idag när man fick tillbaka henne. Så jag bara, men det är starkt. Det är, just, alltså, det är så fint. Det är sjukt intens, det som leder upp till också. Alltså just med hela den här räddningsaktionen med liksom ljuset och repet och de ska in där och liksom, det är väldigt intens. Så liksom så när det var liksom så här, och kyssen med armbågen, så bra musiken. Det är skitsnyggt. Det är så jävla bra. Så det är ju väldigt bra payoff när de kommer ut. Ja, men det är lite så. Det var så jäkla bra. Men som sagt, så då allt är ju fröjd och fröjd. Nope. Det blir bara värre liksom på något sätt. Jag skulle säga, jag älskar när filmer gör det. Alltså typ när man får det här ändå liksom, bra action och så upp till ett slut och sen så bara typ nope, och så bara fetar ännu mer liksom. Och det är så snyggt också, för det är så lugnt där. Det är liksom precis så att de avslöjar inte direkt att det är någonting, men det är så lugnt och det är så tyst. Det är liksom att man bara känner att something's wrong. Tystnad är också en ljudeffekt. Och det används väldigt bra där i slutet liksom, när de går omkring och gör grejer. Hon ska bada liksom. Man märker att det är någonting som är off liksom. Sen bara så här, shit hits the fan. Älskar hela det med poolen och skletten och sånt och så här. Och det är också så här, jag vet inte om det är sant att det är riktiga sklett, men det sägs att det är riktiga sklett. Sen har de ju klätt ut dem såklart med, alltså med smink och så här latexgrejer. Alltså, men det sägs att det är riktiga sklett eftersom de hade inte riktigt tid att göra fejksklett och så. Så det är, varför inte? Nej, jag vet inte. Är det etablerat om det bara är en vanlig burial ground eller är det en Indian burial ground? Nej, det jag tror aldrig de nämner. Nej, de nämner ju inte Indian direkt, utan, men det är ju byggt på en kyrkogård. Ja, liksom, det är ju kristna, alltså det är ju ändå kistor och de har ju kläder och de som kommer, alltså så. På vanligtvis brukar det ju behövas någon sorts curse på kyrkogården. Nej, jag tror bara att det är så här. Det är ju, en kyrkogård räknas ju lite som helig mark, och eftersom de har skändat det liksom, alltså så här, så är det ju det som blir the disturbance liksom, att de har byggt, flyttat bara gravstenarna men lämnat alla kropparna. Och vi får han James Cameron som hans pappans chef, han Tig. Att han, alltså jag tänker, nu tänker jag på Spielberg, jag tänker på Hajen, och då tänker jag på borgmästaren i Hajen. Det är precis samma typ av skurkkaraktär, liksom, att han är den där stora företagaren som vill bygga ut massa hus och hem och så. Kanske inget ont i det, men han struntar ju i de här gravplatserna. Det etablerar de ju också när han är ute då med pappan. De tittar på den gamla kyrkogården. Väldigt snygg matte-painting. Ja, verkligen. Där med just att han liksom bara tar ju bort gravstenarna, men han tar inte bort gravarna. Så det är därför de kommer och hemsöker. Så han är ju den där klassiska giriga, också typiskt Spielberg-skurk liksom, va. Men funkar jättebra. Jag gillar absolut också att han helt bryter ihop på slutet när det blir ännu värre och så. Det är ju jättekul. Det är en sjukt bra effekt där när huset bara såhär sväljs upp av liksom såhär. Återigen, den här dokumentären som jag sa som finns på Disney Plus, de visar hur de gjorde hela den sekvensen. Och det är jättehäftigt. De bygger huset i en modell som är väl kanske en meter bred någonting så här. Och så lägger de den så den visas uppåt liksom. Kameran är uppe i taket och ser neråt. Och sen under huset, som har gjort det så att du kan dra det inifrån, alltså sönder inifrån. Och sen har de en jättestor sån här industridammsugare som suger jättemycket. Men helt mest crazy av allt så har de två hagelbössor ovanpå som blastar det samtidigt. Så att det verkligen sjunker upp och krymper upp. Alltså det är helt otroligt. Det är crazy. Men se den dokumentären, för man får se massa såna coola grejer alltså. Och det ser sjukt bra ut, riktigt jäkla bra är det. Jag gillar verkligen den effekten. Och sen när bara blir det där ljuset liksom, och försvinner in i ljuset och så. Riktigt bra. Och där stötvågen så här, elden liksom. Jävla bra film. Det var ett bra tag som jag såg den här. Så det var jävligt kul att se den. Alltså verkligen. Och bara, svinbra film alltså. Verkligen. Ja, verkligen. Svinbra film. Ja, men slogs av hur välskriven den var, välspelad och hjärtat i den och så på något sätt. Det är något som hade varit väldigt kul att se i modern skräckfilm igen på ett annat sätt. Det är mer, jag vet inte, det är så ofta fokus bara på skräcken och man ska hoppa till och så, men man glömmer storyn och glömmer liksom göra de här riktiga karaktärerna. Alltså. Precis, man bryr sig mycket mer när det börjar hända saker och så här. Jävla clownen, alltså jag tar han killen och drar ner under sig. Men jag gillar att killen bara besegrar han själv och bara drar i sönder. Jag gillar faktiskt I hate you.
Och så bra föräldrar, för killen har alla Star Wars-grejer. Precis. Täcket och figurerna. Plan, figurer, det är så, det ska vara, det är bra. Sa det, det är mycket Star Wars i filmen. Jag tror att Lucas hade en finger med i det här, ja, också. Precis, liksom. Precis. Man kan promota Star Wars lite där, ja, också. Precis, precis, släpp så här Empire Strikes Back. Det är inte tillräckligt många som vet vad Star Wars är. Jag kan inte promota mina grejer. Så. Ja, det är fint. Ja. Nej, så Hollywood, mer såna här filmer. Alltså, det är synd att det inte görs såna här skräckfilmer. Nej, det, alltså, det är ju den främsta kritiken vi brukar ha när vi sitter. Det är ju att det är så dåligt skrivet grejer. Att man inte lägger tid på karaktärer och hur du bygger upp en bra story och du presenteras till en bra story. Så. Ja. Och det är inte alltid såklart, men det är ofta där det faller på idag. Det är så trist, alltså. Jag bara tänkte, det är så jävla hantverk den här filmen är. Ja, alltså, det är, ja, det är en försvunnen tid lite grann. Sådär, det är tyvärr. Nej, så har ni inte sett Poltergeist, vad väntar ni på? Kolla in den i spelaren om ni har den fysiskt, eller om den lär ju finnas på någon av streaming-servicerna, tänker jag. Ja, det finns det nog. Och en riktigt film är det, alltså, köp den på 4K, för den är värd att ha i samlingen. Riktigt snygg val idag. Definitivt. Och vi fortsätter Scaretober med fler skräckfilmer, men vad det blir det. Får du se. Skriv gärna vad ni gillar för skräckfilmer och så. Det är kul att höra från er, ni som lyssnar på oss. Verkligen. Då frågar jag, gents, har vi någonting mer att tillägga om Poltergeist? Nej, fantastisk film. Verkligen. Med det säger vi, ni har lyssnat på Filmsnack. Jag heter Joel. Jag heter Johan. Vi hörs en annan gång. Tja!